Skulle du vilja presentera dig själv? Jag heter Maria Wetterstrand och är språkrör och riksdagsledamot för Miljöpartiet. Okej, det var ju lite så att du kanske inte skulle få komma med här till COP15-mötet. Hur kommer det sig att du är här nu? Ja, jag fick inte åka med regeringens delegation, så att jag har en plats från Europeiska gröna partiet istället, som vi lyckades skaffa. I alla fall, vi kommer från Plan Sverige och där vi prioriterar barns rättigheter och så. Och vi undrar, hur står barns rättigheter i fokus för ditt arbete och hur kopplas det till ditt arbete? I Miljöpartiet så har vi barnperspektivet och drivit på väldigt mycket för det på kommunal och på riksnivå, att man ska väga in barnens perspektiv i alla politiska frågor. I statliga utredningar till exempel, när man kollar på några nya förslag, se vad får det för konsekvenser för barnen. Och på kommunen om man ska ta fram nya förslag om någonting. Och om vi tänker globalt, hur påverkar vi för att jobba globalt, där det faktiskt är värst i u-länderna? Ja, det är ju vi som har sett till att det svenska biståndet ligger på 1% av bruttonationalinkomsten. Det har varit en prioriterad fråga för Miljöpartiet som vi lyckades få upp de nivåerna när vi satt i samarbete med socialdemokratiska regeringen under förra mandatperioden. Och det är klart att bistånd är en väldigt viktig del när det gäller barnen just och möjligheter till utbildning. Okej, men du är inte här med regeringen alltså. Vilka möjligheter kommer du ha att jobba nu när du är här? Ja, mycket sämre, och påverka, liksom. Mycket sämre möjligheter än jag skulle ha om jag var i regeringens delegation. Men jag försöker ju göra så gott jag kan med att dels hålla mig informerad om vad som händer och sen prata med de människor som jag tror har något inflytande och som jag har kontakt med, så att se om jag kan få dem att tänka lite mer som jag gör. Okay. Och det var ju till exempel, var det nu problem med att komma in på stora mötet här nyss? Ja. Där det bara skulle vara regeringsfolk, eller? Ja, precis. Vi får inte komma in på mötena eftersom vi inte tillhör någon regeringsdelegation. Mm. Hur kom det sig från början då att du inte kom in? Att du inte fick vara med i regeringen? Det får du fråga dem om. Ingen aning. Okej. Ja, alltså vilka frågor är viktigast för dig här i Köpenhamn då? Hur jobbar du? Ja, den viktigaste frågan är ju att få bra mål för utsläppsminskningarna. Det är ju det enda som betyder någonting. Och att inte det målet sen äts upp av en massa konstiga hål av olika slag som man kan köpa sig fri till exempel eller så. Okay. Är du till exempel för en utsläppsskatt? Jag är för att man ska ha en global skatt på koldioxid. Ja. Men jag tror att det faktiskt allra smartaste skulle vara att lägga det på utvinningen av fossila bränslen. För det är utvinningen vi måste bromsa, för allt som tas upp kommer också eldas upp. Okej. Om vi tänker på lösningar. Sverige har ju mål och så. Men det är väldigt lite prat om hur vi ska lösa det och hur vi ska nå våra mål. Hur tänker du på det? Ja, de mål som regeringen har satt upp tycker jag är alldeles för svaga. Vi kan nå mycket längre i Sverige ifall vi vill det. Hur då? Ja, bland annat genom att satsa mer på kollektivtrafik och minska därmed också biltransporterna med privatbilar. Vi kan få effektivare bilar ifall vi styr lagstiftningen på det hållet. Vi kan satsa på att minska energianvändningen och vi kan bygga förnybara energikällor. Vi kan se till att vi inom jordbruket gör insatser för att börja producera biogas och kanske minska användningen av diesel och andra sådana källor som används idag. Och det finns också inom de stora industrierna mycket arbete som pågår för att minska användningen av kol och olja i processer. Okay.